Linus Sandqvist som åker och sätter sig på utvisningsbänken i Jönköpings läget. Edvin Porsvall vid straffpunkten. Och sats. Trycker till rätt upp i krysset. Sjödal med fin styrning. Tillbaka på en fullt skrinande Rasmus Lindqvist. Här är han farlig med sin sista åkning. Kommer fri. Lägger in. 2-0. Vilken aktion. Det hade behövts för både matchen och såklart för Jönköping. Söderström. Kolla på det flippet som reder rätt in i kassen. Bakom. Ut till Westman som höjer boll. Oj, klubba. Åh, där kan han inte hålla in bollen. Engelhard Cornelius. Ja, kan bero på att Oskar Davidsson sitter på bänken också, såklart. Hårt slagen hörna. Det är väldigt, väldigt, väldigt fint där. Men det tycker inte Kenneth Kristiansson. Och det är friläge för Gustav Eriksson som lägger upp den. Krysset! Har han väldigt mycket att vinna på med sin starka skridskåkning. Westman till Flodström. Snabbt skott av Flodström mellan benen! På Engelhard. Man ger sig heller inte i andra utan fortsätter trumma på. Och kolla här, får han ett fint läge.